Hallå! Då har vi kommit fram till Patrik som vi ska åka och fiska med. Vi kom hit för kanske en halvtimme sedan, käka lite pizza och sådär. Så nu ska vi ballasta i båten, åka och sjösätta. Sen så kör vi igång 24 timmars jäddan. Så att det blir bra. Det blir mycket gräsflaksfiske idag. Så att... Ja, då har vi kommit fram till första stället och går som en undervattensås här ute, så vi tänkte börja fiska där. Så att, som sagt, häng med under dagen så får vi se om vi får några schyssta fiskar. Nej, utan det är ju samma ställen. Ja, följare. Åh, kolla, nej, kom igen då! Kom igen, han är kvar. Är han bra? Han är godkänd. Fan, där blir det. Kasta ut igen. Kasta ut fort. Åh, oh, nej! Visst? Ja! Nej, fuck! Han gick lös. Ja, då var det kanske samma. Ja. Då finns det fler. Bra då, John. Helvete. Synd att han gick lös alltså. Jävlar, vilket hugg. Det kändes faktiskt bättre. Jag såg den aldrig. Nej, men med det plasket. Den där skulle faktiskt kunna ha varit godkänd. Ja. Den som jag hade med här, den kan ha varit samma. Den var godkänd. Det är skönt att man känner adrenalinet över hit till fördäcken. Ja. Ja, för efter igen! Nu är han nere. Kom igen då. Det tog en stund. Innan tvåan kom. Gjorde ju det. Simma tillbaka, kompis. Där så. Hallå, han gick loss. Nej, jag släppte fan honom. Ja. Vad tog den på? Bullfika. Bullfika. Det är gott det. Ja, det är gott. Fan, man skulle ha haft lite pågans heroingifflar nu. Ja. Ja, det var andra gäddan uppe i båten. Ja. Så, we're getting on them. Eller vad fan man säger. Så att vi har fiskat av några ställen nu och vad heter det? Vi har haft ganska mycket hugg och några tappade. Men vi fortsätter att nöta helt enkelt. Kan inte göra så mycket mer. Vad är du då för? Vad gör jag? Ja? Byter vev. Byter vev? Byter vev. Till storknoppen. Den stora fina knoppen med tanke på att den andra rullen ligger som pensionär just nu här under däck någonstans. Mm. Så ska vi ta byta till en mer komfortabel vev. Han kuggar lite i mothuggen. Ja, det var inte så bra. Vi ska titta på det sen. Mm. I det som är, vet du det? Ja, grillmiddagpausen. Då tar vi ett längre servicestopp. Precis. Båten, det är bra. Hej. Jättefin. Den är alldeles för kort. Så. Oj, magplask. Han får gå tillbaka. Så. Nej, men vi har ju fiskat på ett par timmar. Vi har haft en del hugg och inte mer med det.
Så att nu tänkte vi käka lite middag och sen så fortsätter vi att fiska helt enkelt. Man måste ju äta för att orka. Antar jag. Dagen för ära, tickor, marinerad gris. Helvete vad gott det var. Cast away an unknown shore. Although a stranger in this country. Sådär, då har vi käkat. Klockan är väl, vad kan det vara, 10 på kvällen? 11, det måste vara 11. Ja. 22.38, alltså 20.11 då. Nu ska vi åka och köra lite gräsflak. Som, eller lite grynner, rättare sagt. En gräsflak. Så att vi kilar dit och börjar fiska. Vi har ju hela jävla natten på oss att fiska. Så att tiden finns. Det är inte över först det sista kast i taget. Eller vad säger man? Precis. Ja. Precis. Får du en jädd och sjunga? Ja, då jävlar. Ja, nej, men vi gasar på så ses vi snart. Får du hålla en låda här? Hur går man? Jävlar. Räcker det med att hålla den här lådan? Är den tillräckligt bra? Du är alldeles utmärkt. Det är sån här gubbrummor. Vad fan ska jag göra med det här då? Stoppa tillbaka på sig. Vi börjar komma in på småtimmarna här nu. Och det kan väl inte påstå att vi har varit bortskämda med hugg direkt. De har lyst med sin frånvaro. Men Uffe lyckades få upp en limpa i alla fall. Det är vi stolta över. Vi är inne, vi närmar oss orten nu. Vi är precis utanför Astra Zeneca inne i Södertälje och håller på att jaga Blinky. Vi hörde rykten om att han är här i kroken alltså. Vi tog ett försök, men det verkar inte gå. Så nu håller kocken Uffe på att råda lite nattmack eller morgonmack eller vad fan ska kalla det. Vad är klockan? 2:30? Ja, klockan är 2:50 så det blir... Ja, klockan 2:50 så det blir 2:50 macka. Det blir jättetrevligt. Vi hade väl inte jättemycket förhoppningar om det här med nattfisket egentligen, men nu har vi provat på det. Målet var ju att fiska 24 timmar och det håller vi än så länge. Så vi ska trycka i smackan här, sen blir det hem och fylla på lite proviant vid båtklubben och sen ska vi ut och plocka upp the swine, storgrisen. Åh jävlar, nu ska vi vara med i game igen. Dagens första godkända fisk då, eller tävlingens 88, 88 centimeter. Lägg han i hoven så han får vila. Vad händer hörni? Får vi någon fisk? Ja, för 5 minuter sedan när du meckade med kameran, då bara sprutade du upp gäddor.
Så är det gödslem hela båten. Ingen liten på rutan där. Börjar få solsting. 27 grader varmt. Händer inte så jävla mycket. Jag ska vara ärlig. Jag har haft några som har följt efter och tittat på betena, men det är det de har gjort också. Det har inte varit godkänt. Ja hörni, då är vi klara för idag. Eller för det här dygnet. Vi har varit ute och fiskat i 23 timmar. Och vi fick en godkänd fisk. Det var svårt att hitta huggvillig fisk helt enkelt. Så att ja, det blev vad det blev. Men jag hoppas att ni gillar det här klippet ändå. Och gör ni det så prenumerera. Gilla och kommentera klippet. Så ses vi i nästa video. Hej!